3205 eller i matte 2a 3141. En sida i en dagstigning. Här måtten ser vi här nu då. 40. Eller ja. Kan göra en annan mått istället. cm och 40,0 cm. Och en annan är 29,6 cm och 23,0 cm. Visa med beräkningar att tidningarna inte har samma form, så deras förhållande ska det vara lika. Så har vi 40 dividerat med 27,5. Alltså förhållandet mellan den sida och den här sida är, vad blir det? Jag ska använda min miniräknare. Här. Så har vi 40 dividerat med 27,5. Så får vi 1,5 egentligen, eller cirka 1,45 eller 1,5. Och den andra är 29,6 dividerat med 23, 1,3. Så förhållandet mellan sidorna här är 29,6 dividerat med 23,0. Så får vi 1,3. Här är det 1,5. Alltså de är inte exakt lika. Så det betyder att de är inte likformiga. Vi skulle visa bara genom beräkningar. Det finns naturligtvis, om de ska vara lika, så det ska vara 40 dividerat med 29,6. Det måste vara lika med 23 dividerat med 27,5. Det är också ett sätt att beräkna. Så om man räknar den här nu då, 29 är 40 dividerat med 29, så får vi 1,4 där. Cirka 1,4. Och på andra är 40 dividerat med 29. Då är det bara tvärtom. Den här ska vara tvärtom. Det är väl att det är någonting av fel. Vi började med 40, så vi måste börja med 27,5. Dividerat med 23. Och då får jag 27,5. Dividerat med 23. Så får vi 1,2. Så är 1,2. Så deras förhållande är inte lika. Det här också. Det här också här. 1,5 är inte lika med 1,3. Det kan ni göra också då. Det finns olika sätt att beräkna.